Min. Du såg ut som en älg på förra. Jag svär en älg. Ska du gå till bordet snart eller? Nej, då gör inte jag det. Då kan Douglas göra. Om han vill. Jo. Det blir bra. Ska vi gå dit nu eller? Men jag kan köra innan till. Okej, Filip kör, sen går vi dit. Okej. Vänta. Jag ser så många bakåt. En av mina specialer. Dubbel. Nu är det min tur. Jävlar. Färdigt snart, Filip.